Och sen sist men inte minst så har vi Nanologica. Den tittade jag på den 17 december. Och då satte jag en tvåa. Jag sa att jag är negativ inställd till Nanologica. Vi var här borta då. Jag sa att jag tror mer på fortsatta nedgångar än uppgångar. Det som har hänt då, det är att vi ser att den här lägre och lägre topparna, det har bromsats upp. Först så såg vi en indikation på att någonting kunde vara på väg att hända genom att vi inte aktien svalde lägre priser än det som vi fick här i mitten på december. Gjorde ytterligare test men misslyckades och punkterade den nivån. Sen har då den här pivottoppen som vi har däremellan vid, vad blev det, 3,40 ungefär, 3,38. Den nivån har då tagits ut och vi ser tecken på att köparna är på väg tillbaka så smått då. Igår så fick vi en shooting star liknande candle. Det är ju naturligtvis inte positivt. Men det är absolut positivt att aktien har tagits upp så länge den är uppe över primärtrenden. Och så länge vi ser tecken på att lågpunkterna blir högre och högre. Och följs av högre och högre pivottoppar. Så tolkar jag det som att någonting positivt kan vara i görningen i Nanologica. Jag har höjt den från en tvåa till en trea. Och är nu svagt positiv och tycker den ser intressant ut för framtiden.